också. Jag är också så Det är nog fler, men alltså visst måste de inte. Men jag är ju också... Hela tiden med min. Eller? Nej, det är så bajs. Det är fler. Vad står det på den? Åh, tack så mycket. Får man en kram? Man har hängt ut den. Svett då. Det är alldeles blöt. Tänk om tomten var glömd när de var lite. Åh, tack! Oj! Men du tänkte på den strean som vi vill ha. Ja, den som vi ska flytta köket på. Ja, helvete! Ska jag hålla den så länge? Ja. Annars kanske du slutar att ta. Har du fått en sån guldgrej? Vad är det för extra grejer? Det finns två som har fått extra grejer. Jag är inte en av dem. Jag är inte bitter. Nej, inte bitter. Försvann. Han är Hej halva. Larsson. Nej, det är det. Det är din kamera som du gör. Jag sa det får du väl bjuda bort det, Lars. Där uppe, får jag pallen? Ja. Får du ha pallen? Oj. Och vad är många här uppe. Ja, nu står han nästan och får det rinner nästan ett tittar ner i missen här. Nu får vi gå på samma. Jag vet inte, Sankt Hjälpsvatten är bra på det. Det som vi har nu. Oj, Men det kanske blir nu så får jag grejerna i hocka. Det finns ingen Precis. Är det plundring så är det. 3, 2. Nu fick du. Jag får se det. Vilken tur. Det där var så chokladig i din. Nej. Vilken tur att du åt lite mat då. Precis. Puffy. Nej men, oj! Har tomten hängt i mig med? Nej men. Ja. Två kvar har man inte fått. Joel. Jag har inte fått min andra. Och farmor. Då ser det bli ingen annan. Farmor. Farmor har fått det. Där står det. De är söta. Ja. Vad står det? Ja! High five! Det sista till farmor. Lurad! Woohoo! Go to bed! Till mig. Min. Ja. Annars kan jag behålla din här. För säkerhets skull. Tack så mycket. Send to YouTube. Kan vi köra det direkt? Sen är jag såna också ju. Sigma som det är. Pojken lite. Ja. Ja, det tror jag. Varsågod. Vi är klara också. Jag vill ha polkarajs. Guys. Guys. Lalalala. Är det bråttom då? Oj. Va? Är det bråttom? Jag vill så bjuda på det. Du kan ta en sån i farmors grav. En sån röd käpp. Du får ta vilken du vill. Nej, jag har 2 här. Jag kan själv ta. När vi ska in på Hawaii. Sen till YouTube. Ska du ta en sån Klara? Man räknar inte sådana va? Filmar din mammas rumpa. Man får göra. Grattis. Här har fel. Fint. Kan Det är du så öppna himla farmor? mysigt det här. Pappa, kan du öppna den? Har du fått en? Nej tack. Inte här. Nej tack. Jag tycker det är så Det här var Nej, tack. nästa.